En den vanliga. Yes, tack. Underbart. Tack så mycket. Mm. Ursäkta. Vad är det här för... Förlåt, men ska de vara så här knapriga? Ni har liksom inte sega ostbågar hos er, eller? Det är inte något ni kan fixa, eller? Med tanke på att jag ändå är ganska känd. Hej och varmt välkomna ska ni vara till den sjätte säsongen av Hallå i kylskåp, där jag, Kodjo, tar på mig den livsviktiga uppgiften att undersöka hur det står till med Matsverige. Med oss på resan har vi den otroliga Edvard Blom för att ge oss ett historiskt och gastronomiskt perspektiv på några riktigt svenska klassiker. Glöm inte att trycka på följ, för nu åker vi! Jag ska vara helt ärlig. Det här med liksom krispiga, knapriga ostbågar, det är liksom inte min grej. De ska vara lufttorkade, sega. För mig är ostbågar ungefär som så här frågan om koriander. Vissa hatar det, vissa älskar det. Jag gillar ostbågar, men de ska vara lufttorkade. Och framförallt ska de vara sega. Edvard Blom, varför är ostbågarna inte sega? Man kan säga att ostbågarna, de uppkommer ju faktiskt av ett misstag, som du kanske vet. Nej. Vi talar 30-talets USA, vi talar en fabrik där de gör majsflingor. Och det har blivit smuts i en maskin som gör de här flingorna. Mm. Och då kommer några smarta arbetare på. Men vi tar den här massan vi brukar trycka och göra majsflingor av. Och så gör vi den lite blöt. Och så kör vi igenom den här maskinen. Då skulle den tvätta ren och så slänger vi kanske där då. Och så kommer det ut istället för majsflingor när de kör fuktig massa, majsmassa, kommer det ut såna här, då, ja, små korvar som är alldeles fluffiga inuti. Mm. Och han blir alldeles fascinerad, så han börjar äta dem där. Och då är de sega, för då är de ju fortfarande blöta. Men han tycker de är underbara, och sen testar han och tar hem dem och börjar experimentera med smaksättning. Och ostbågen är född. Hette han John Sebastian Doodle? Skulle man mycket väl kunna tro. Mm. För cheese doodle blir ju sen, i alla fall i Sverige, det är självklart. När jag växte upp så sa alla cheese doodle. Nu cheese ser man ju ostbågar eller ostkrokar, men då ser man bara cheese doodles. Ostkrokar är fel. Ja, men jag vill bara... Det är ostbågar. Punkt. Det kan bli inbördeskrig och sådana här kommentarer. Ja, men vad vet du? Jag tror att Sverige kan hantera sanningen. Ostbågar. Mm. Punkt. I alla fall, det startas då några olika fabriker som tillverkar de här ostbågarna. Och en av de första och största, det är då den som gör varumärket Cheese Doodles. Mm. Och kommer på sent 60-tal på att de ska starta ett dotterbolag i Sverige. Sikt dem upp med Vasabröd, liksom, som bara gör nyttiga rågbröd. Men vill bredda sig kanske grann och inse att här, man kan inte bara leva. Människan lever i blott av bröd, som det heter i någon gammal salm. Utan även på salm i bokens sida. Ja. Ni får googla det själva. Men det kallar de dotterbolaget för Old London Vasa. Old London Vasa. Vadå, så det är det som är... Är det... Olv. Det är det som är Olv. Olv. Det är inte Olv. Inte Olv? Det är inte Olv. Ingen har någonsin sagt Olv. Vad säger du? Olv? Ja! Jag har alltid sagt Olv. Nej! Du skojar! Kan vi hitta en annan expert? De har till och med en låt. OLV, för att du älskar dig god. Det är hela deras grej. OLV, för att du älskar dig goda. Olv, för att du älskar dig god. Jag bara... Så vart ska jag bege mig för att liksom få till den här segheten ni är ute efter? Du vill ha dem sega. Det ska vara rakt igenom. Vi är ju många som tycker att man ska öppna dem lite i förväg. Jag kanske tycker 6 eller 12 timmar, så bara fukten tränger in den här ostiga ytan så man inte får pulver på fingrarna och så ostsmaken identifieras. Men jag kan behålla krispigheten inuti gärna. Men
Jag tror inte jag kan hjälpa dig mer, utan jag skulle säga att du måste åka till de verkliga ostbågeexperterna. Ostbågefabrikörerna i Filipstad. Sagt och gjort! Mm. Och innan jag går, förlåt för det där med gaffeln, det var ett skämt. Jag kan förstå att det känns väldigt, väldigt provocerande för många som tittar. Det var okänsligt av mig, och om det är så att någon blev kränkt utav att ha sett mig äta ostbågar med en gaffel, så ber jag från botten av mitt hjärta om ursäkt. Hej! Åh, oh, hej! Hej! Kniv och gaffel ska jag vara. Man brukar säga att vid regnbågens slut väntar en skattkista på den som lyckas ta sig dit. Men vet ni vad som väntar vid början av ostbågen? Utlanden Vasa, förstås. Eller OLV som det kallas i folkmun. Sverige verkligen älskar OLV. Och med väldigt god anledning dessutom. OLV har producerat snacks för hela Sveriges fredagsmys i generationer. Vi har kommit till Utlanden Vasa, eller enligt andra OLV, eller närmare bestämt OLV, där vi ska träffa Jimmy som är innovationschef och Per Inge som är fabrikschef och få reda på mycket mer om ostbågar och kanske hur man får till en riktigt bra seghet. Tjabba! Om ni har undrat vilka det är som står bakom dagens produktion av ostbågar och alla roliga smaker som uppfinns, så är det de här två snubbarna. Jimmy Johansson och Per Inge Eriksson. Ni ska ha tack för att ni finns. Shall we? Tackar, tackar. Vi befinner oss nu alltså på OLV Snacksfabrik. Och här är då ostbågeproduktionen. Och här bakas de, eller? Här torkar vi dem, ja. Du kan säga bakom du vill. Så här funkar det. Du tar en massa majs, torkar den, krossar den, matar in den här majsen i en majsmaskin. Den här majsmassan skjuts ut ur ett hål, klipper upp det, in i en ugn, puffas upp, blir en båge. Varför heter de inte majsbågar? Jo, för att majsbågar är för barn, men med lite ostpulver på så har vi ostbågar. Så nu ska jag prova rå. Det blir bara båge egentligen, eftersom det är ingen ost. Va? Så det är bara båge. Och inte krok! Båge! Okej, shit, Kodjo. Bara försök. Skratta! Man kanske ska skratta. Jag vill inte att de ska tycka att jag tycker att den är äcklig. Du vill väl ha mer? Jag kommer aldrig fatta att det här var det värsta jag haft i min mun. Och du har ändå ätit kattmat. Men de är fega! Äckliga, men fega! Det här är ju grejen! Vilka ost på det här, du? Har ni en frostvältare? Och det här är mitt och de grejen sprutas på ja, där. Ja. Och sen torkas det igen, eller? Ja, det torkas bara av, ja, naturligt. Vi har ingen extra tork. Det är bara transportvägen till påsen nu. Jag får inte börja gråta framför dem. Jag kan liksom inte göra det. Eller hur? Det är en helt annan grej. Det här smakar lycka. Och den där gången 1986, den 12 maj, när mamma faktiskt sa att det var okej att köpa snacks på en fredag. Ja, vi kan gå vidare. Ja. Jag är också lite hungrig. Sitter vi här med Jimmy som har insisterat på att jag ska kalla honom Il Maestro di Flavore, som då betyder smakmästare, tror jag. Eller? Närheten skulle jag säga. Där är så. Vad är din formella titel? Formella titel är innovationschef, så jag arbetar ju med att ta fram nya produkter. Mm. Men du Jimmy, Il Maestro di Flavore. Säg att det skulle finnas en marknad, nu vet jag inte, mellan tummen och pekfingret, ett par miljoner människor i Sverige och kanske till och med i världen, de är uppe i miljarder, som är intresserade utav sega ostbågar. Mm. Varför går inte det att skapa?
Det tråkiga med de sega ostbågarna är att det är det finns ingenting som är tråkigt vatten. Med dem. Det är det som är så tråkigt, för vi kan inte sälja dem. Varför så. Då? Det är för mycket vatten. Och vatten och bakterier och så skapar gärna mögel. Och det är ingen som vill äta matosäkra produkter. Nej, just det. Det är därför alla mina ostbågar alltid är färska. Ja, vi skulle aldrig låta dem stå framme i 2 dagar och bli sega och goa. Det är ju oansvarigt. Det kan man göra, för det är safe. Ni skulle inte kunna bygga om hela produktionen. Jag ska vara ärlig med dig. Det här är ditt Steve Jobs moment, man. Det här blir din, du vet, en skärm utan knappar. Jag bara sår frö. Ja, jag förstår. Och sen är Nobels fredspris ditt. Jag gillar det. Ja. Jag ska tänka ett varv till på den. Nu ska du få prova något som inte är speciellt många. Du ska få prova det helaste av det heliga. Våran ost. Mm. Oh! Skulle man kunna blanda ostpulver med majspulver och så har du bara pulver på påse? Absolut. Det här tror jag kan bli jättegott. Jag tänker att du är den som smakar. Jag är inte den som backar för innovation. Är jag kanske the Steve Jobs of snacks? Möjligen. Vet du, men det här var jätteäckligt. Ja. Fredagskänslan infinner sig inte riktigt, eller? Nej, det här var inte alls toppen. Nej, men det handlar om att testa. Mm. Och ofta utgår vi väldigt mycket från maträtter och trenden när det är mat. Vilken är din favorittyp av båge? Min favorittyp av båge är den du har framför dig där nu. Cheese Doodles Crunchers, den är lite hårdiga. Sen har vi en variant som är lite het. Mm. Den tycker jag är god. Ni har inte funderat på att göra någon som är liksom för het? Det där är ju smakpreferens. Det som är för hett för dig är ju inte säkert att det är för hett för någon annan. Mm. Så det där är ju svårt. Vi vill ju träffa så många som möjligt med våra snacks och inte vara exkluderande. Så att därför så gäller det att hitta en bra balans. Så lät det inte om de sega ostbågarna. Då var det bara shut down. Du ska få göra din egen smak på cheese doodles. Nej. Vi har förberett lite grann för dig här. Ja. Några olika varianter. Så jag tänker inte ge speciellt mycket riktlinjer mer än att säga vad du ska göra. Sen får du själv välja mängden du lägger på. Gud, vi har förberett 4 stycken olika smakspår för dig här. Så Kodjos peppriga, Kodjos storsälja twist, Kodjos somriga eller Kodjos storsälja helt enkelt då. Den peppriga, ja men det är väl roligt att köra den peppriga. Oh shit. Jag tänker att vi kan, vill du ha så att det verkligen ger avtryck? Ja. Då drar du 8 gram. 8 gram? Ja, vi drar 8 gram. Är det här bra tv eller? Vi kommer få göra en sån här snabbspolning mellan varje grej och så landar vi i att jag smakar ostbågarna. För att den här processen, den är svettig och intensiv. Det är ju någonstans där vi är, skulle jag säga. Någonstans mellan enökt och snemunjipa. Pepprig var inte... Oj, en enorm succé. Men har ni funderat på quattro formaggio? Det, du vet, det är mozzarella-smak, det är cheddar-smak, det är... Ska jag börja den här gången? Ja, men det är alltid bra att liksom få utmana sig själv, tänker jag. Den behåller vi. Den boxar vi. Du vill inte boosta med lite ost då? Jo, just lite ost! Ja, men lite ost. Kanske lite ost. Ja, visst. Och sen bara en liten till touch av det här, vad det här nu än är för någonting. Så, vänta, jag ska du vill ha mer. Vet du nu hur mycket du väger upp där, Kodjo? Nej, men det är det jag ska kolla. Vad tror du, Limon? Nu jobbar vi här i labbet. Just det. Får man inte vara så hetsig, tänker du? 0,62. Ja, och sen... Nu jävlar. Du är nöjd här, säger jag. Ja. Ja, Kodjo. Nu börjar vi ju
Gör vi verkligen det? Nej. Det är ändå artigt att säga så, tycker jag. Nej, men jag vet inte vad som hände, men det var som att allt tog ut varandra. Mm. Vi har ju en kvar, och det är ju storsäljaren. Vågar man testa? Jag tycker du ska ta och testa det. Okej. Vart är ostbågen på väg? Ostbågen är ju rotad hos oss sedan 1967-1968. Mm. Den är bra som den är. Ska vi testa? Ja, men jag tycker det. Jag är extremt nyfiken på denna. Mm. Det här är ju surt. Jag vill inte vara sån, men jag har en folklig palett. Brukspalett. Brukspalett? Kött- och potatispalett. Och jag säger att den här, den är god. Är det den vi boxar? Den här tar vi. Gött. Då har vi Kodjos storsäljare. Mm. Ska vi gå och skriva på något kontrakt? Ja, eller? Jag tänker det måste vi göra. Ja. Men vi går, ni kan, jag vet inte, fortsätt kolla på något annat. Jag ska gå och skriva kontrakt. Blir det ostbågeproffs nu? Ja, kör vi. Kul. Supernöjd. Det är så bra. Tack för idag! Jättesnällt, verkligen. Jag skulle ta er i hand, men jag kommer liksom inte... Men bussen, vart är... Okej. Nice. Jättebra. Jag ser liksom ingenting. Snabb sammanfattning. Ostbågar är först torra, sen sega, sen crunchy igen och sen vill ju jag och många med mig ha dem sega igen. Det kanske känns som en onödigt lång process, men vad vet jag? Jag är bara en enkel, ödmjuk, finsmakande ostbågskonnässör med, i den bästa av världar, en helt egen ostbågssmak som är på väg ut i hyllorna as we speak. Men hur som helst så vill jag tacka just dig för att du tittade på dagens avsnitt. Så kom ihåg de två viktigaste sakerna. Nummer ett, ostbågar, inte krokar. Och nummer två, klicka på prenumerera så att ni inte missar nästa avsnitt, så kommer det bli minst lika smarrigt som dagens. Nu ska jag fånga Nobelpristagaren i kemi och lösa det här med sega ostbågar. Inte för min skull, men för era. Va? Nej, det är lugnt. Jag håller på. Nej, det är inte ostbågarna igen. Nej, men jag har ju sagt att jag slutar. Men jag har låst för din säkerhet. Så att barnen inte ramlar i trappan. Ja, men jag kommer upp. Gud, kan man bara kolla en grej utan att det ska bli en... OLB. Olv.